välkomna tillbaka till en ny levelingsvideo. Hallå! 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 Vad ska vi göra idag, Zoe? Ingenting. Jo. Vi har skrivit ner lite This or That som är SSO-relaterade. Ja, det var det. Ja, ja just det. Ja. Ja. Jag har helt bort här. Jag har förträngt allt det. Ja, det var alla frågor, eller vad man ska säga, är SSO-relaterade. Så ha det i åtanke, för ibland kanske man inte tänker att det är det. Men... Nej, om jag säger typ ponny eller häst eller tinka eller nordsvenska, så vi menar det i SSO då, ja. Inte utanför SSO. Och samtidigt som sagt ska vi levla, så vi kör på en gång. I vanlig jäkla ordning. Ja. Och vi har fortfarande våra fina fansisar. Ja, de behöver ju beklara dem också en vacker dag i livet. Ja, men jag har faktiskt level 12, så att det är på fisen. Ja, faktiskt level 11, jag är så på grejer då. Mm. Mm. Ska du börja med första eller ska jag? Du. Jag kan ju börja med den. Första i ärat video, levling eller dagliga? Levla skulle jag nog ta faktiskt. Det skulle jag nog också göra, för att bygga rykte är inte jätteroligt. Jag tänker det som dagliga, eller tänker vi typ så här sysslor, eller vad tänker vi? Alltså jag tänker, alltså om jag tänker såhär, alltså på det här kontot så behöver inte jag dagliga, för vi har maxat alla rykten. Det är ju för man gör dagliga för JS. Åh, gud. Ja. Men då levlar jag hellre. Ja, men lite så. För att det är ju inte så jäkla kul att springa runt här och typ göra stallsysslor eller göra dagliga vi inte behöver göra. Nej, sen kan jag säga på våra extra konton är vi dagliga lite roligare att göra, men det är ju för att det behöver vi bygga upp. Kan inte hålla med dig, men okej. Okay. Men man känner att man gör det för ett syfte, liksom, inte att man bara... Ja, såklart. Där blir det för ett syfte, men jag skulle nog också säga leveling, för att då kan man ändå se lite olika hästar som du ska levla, och du kan ta med dig en kompis och spela in en YouTube-video. Det går liksom att göra lite grejer. Det kan man ju säga under sysslor också, men ja. Nej. Nej, levla var vi på där. Ja. Dino, eller God, alltså Dinodalen då, eller God, Gyllenåsarnas dal. Ja. Alltså alla kanske inte vet, men jag har ju en hemlig liten kärlek till Dinodalen. Även om jag hatar vintern. Men, nu när de har uppdaterat God med de här nya ridvägarna och grejer, så skulle jag faktiskt säga God. För att det är mycket mysigare där. Jag vill nog också säga God. Var du inte? God är min. Efter uppdateringen framförallt. Det är mycket trevligare att vara där. Förut var det så här skrikigt och väldigt blä, tråkigt typ. Ja, alltså, för att problemet i Dino har ju varit att det har varit den här dimman och jobbigheter. Men liksom gamla God hade sitt gyllene sken som var jättejobbigt att titta på också. Sen känner jag gå, eller i Dino, visst att dimman har ju lättat nu så man ser bättre. Men jag tycker att det är jobbigt att springa på isen, för ibland fastnar man under isen och tar alltid simtur. Just att man måste ha en, måste man inte, men att fördelen är ju att ha en köldtålig häst. Ja. Annars så är det ju skitjobbigt att vara där. Mm. Alltså där är vi väl rätt så satta på God, va? Ja, sen är det ju lite tråkigare i God, eller i Dino. För det är bara en termin där, så är liksom inget mer. Vi får inte gräva då, men det är ju vi klara med, så. Jo, jag gräver gärna inte där frivilligt. Nej. Då har vi nästa som är Frisör eller Ö. Det går bra nu. Frisör eller Andalusio? Då skulle jag nog säga Andalusien. Mm. Sen de uppdaterade i alla fall. Ifall det varit gamla Andalusien, den... När du rev på en frisisk sporttest. Ja, på den här gamla, det är ju den. Samma modell. Ja, och jag vet inte Andalusien, om det fanns en ytterligare som såg... Nej, det är frisiska sporttesten. Jag vet inte om Andalusien såg ut som frisermodellen också. Kanske han gjorde. Jag vet inte. Nej, men jag tror gamla frisermodellen och gamla Andalusien ser ganska snarlika ut. Ja, ja, alltså de och frisisk sporttest och tinker är väl rätt så snarlika varandra. Det är ju inte mycket som skiljer dem åt. Tänker du gamla moderna frisiska? Ja, gamla. Ja. Jättegamla. Ja, liksom jätte. Första gamla. För alltså den nya modellen av frisern, den ser okej ut, men jag tycker inte att den har den här freezer hästen känslan där, för man tänker att den är ganska muskulös och borust liksom.
Den här är ju nätt och ja, ser ut som en frisk sporthäst helt enkelt. Nej, men jag skulle nog säga Andalusien. Jag skulle säga Andalusien för att alltså, jag tänker att när vi säger de här raserna så tänker vi ju på det senaste som finns, för det kan ju inte backtracka allting, men jag skulle också säga Andalusien för att den är mycket finare än Frisern, för att Frisern hade ju typ behövt en uppdatering till, känns det som. För att som Linda sa, den är väldigt tanig, alltså, och vi har ju sett med både Tinker och Clydesdale att de kan göra det. De kan göra det bättre. Ja, men precis. Frisern borde ju egentligen nästan vara lite som Shiren. Kanske inte lika hög, men lite mer musklig. Ja, alltså höjden och man och sånt där är inget fel på, men som du säger att den är för smal, alltså den borde ju vara lite muskulös. Alltså jag gillar ju inte svansen jättemycket, för så lite som man typ har satt en hårsnutt på svansen för att den typ sticker ut och sen ramlar neråt. Ja, jag har inte tänkt på det. Nej. Men Andalusien säger vi båda. Ja. Köpa häst eller köpa kläder? Köpa häst, helt klart. Det är hands down för att vi har många kläder att köpa, att det också är roligt, men jag köper ju fler hästar än vad jag köper kläder. Ja, det är samma för mig. Jag köper ju hellre häst än kläder. Visst, att jag tycker att det är kul att skapa outfits och så. Det har blivit roligare sen de fixar det här med Global butiken. Global butiken heter det. Ja. Då har det blivit enkelt, då kan man ju bara stå i sitt hemstall liksom och välja en outfit. Men jag tycker att det är roligt att köpa häst. Nackdelen är att man inte ser alla affärerna då. Alltså, ja, det är lite synd. Alltså, jag förstår väl att de vill ha kvar det här lite, att man går till affärerna, men sen samtidigt, varför lägga in en global store, men man kan inte köpa allting då? Det känns bara jättekonstigt. Men ja, alltså, personligen är det roligt att köpa hästar enligt mig, för att de uppdaterar ju hästarna lite mer. Visst att vi har fått nya shorts och sånt här, men det är inget som känns som en ny uppdaterad häst liksom. Nej. Det var ju typ sadlarna. Ja, sadlarna var väldigt hype. Ja, det var ju väldigt nice, men ja, nej. Köpa häst, det är vi bägge på. Jo. Och sen så har vi Skördebygden eller Silverglade. Silverglade. Vad är det nu som är silver? Det är hela det här. Silverglade är liksom från VD till FG och det är Silverglade-byn och Måland och Fortpinta. Okay. Och Skördebygden är ju det på andra sidan bron. Ja, den har koll på det, bara Silverglade. Glöm alltid bort vad som ingår i Silverglade. Men jag tycker Silverglade, alltså, det är liksom mysigare, gillar musiken bättre, omgivningen. Lite nutslageri, tänker jag också. Ja. Har lite svårt, alltså, jag är inte tycker inte jättemycket om Skördebygden faktiskt. Tycker det är lite meh. Alltså det är enda, men det jag gillar med Skördebygden är ju typ Gröndal i så fall. Men det är också för att det så nyligen har blivit uppdaterat. Liksom jag är inte, nu har jag kartan uppe bara för att titta, men jag är liksom inte jättesvar för New Hillcrest eller Träsket eller Västra Epon. Alltså, nej, och Jorvikstallet, nej, inte riktigt. Alltså det är typ Gröndal, den lilla fläcken mitt i allting. Jag tycker New Hillcrest, to be honest, är jättefult. Ja. Visst att det var hype när de släppte området, men nu ser man liksom, alltså, det kommer en liten sån här väg och så helt plötsligt kommer en stor bilväg och liksom. Ja, det känns jättekonstigt att den bara är placerad sådär. Ja, nej, men Silverglade. Ja. Mörka eller ljusa hästar? Jag har ju alltid sagt mörka, så nu har jag kommit fram till att mina hästar är ju typ majoriteten grå, men jag antar att det räknas in i den mörkare skalan också. Och jag är väl lite för ljusa hästar. Köp gärna ljusa hästar. Du brukar ha ljusare än mig. Men sen beror det också på lite vad det är, för jag tänker min kinne, jag köpte ju rätt ljus. Alltså det beror lite på, för att jag tänker i SSO, som sagt, vi tar ju detta i SSO, i verkligheten hade jag ju tittat mörka hästar direkt typ. Men i SSO så beror det lite på vad det är som mer finns att välja på, om man säger så. Jag tycker att du går mest ut för de här, vet du det, de här som Isabellerna. Tycker du? Ja, jag tycker varje gång det har varit Nordsvän så har det varit Isabellen. När det har varit Tinken har det ju varit Isabellen. Eller den svartvita. Nej.
ja, svart. Nej, inte Isabella på Tinker. Det är den grå eller svartvita jag vill ha av Tinker. Ja. Jag tänkte på nordsvenska. Du, i och för sig, du går ju på ögonfärgen. Sen går inte du på färgen. Så de flesta ögonfärgerna, du vill ha blåa typ. Eller dubbel, eller olika. Ja, jag har ju då är det oftast, ja, då är det ju oftast ljusa hästar. Mm. Alltså jag tänker, personligen tycker jag nu om de mörkare mer. Men sen nu har jag fått någon dille i SSO på de här dubbelfärgade ögonen eller så. Ja, så det är egentligen, kolla inte på färgen här, så kolla på ögonen och köper den. Ja, fast Tinkon fastnade för den svarta och grå först, innan jag såg för ögonen. Det såg jag sen. Ja, sen tappade den helt och gick på ögonen. Sen tappade jag det helt och bara kickade ögon. Ja. Nej, men, det, men nu börjar jag tänka vilka nordsvenska jag har. Men du köpte vissa bällen. Gjorde jag det? Ja, jag tror det. Gjorde jag det för? Men det var för att den hade sån här stor vit lykta i huvudet. Jag tycker också det är jättegulligt. Så kan det ju vara i sig. Alltså jag tror jag är sån här, jag föredrar nog hellre mörka, alltså svartgråa. Men jag går väldigt mycket på, vad säger man, märken, tecken. Ja, alltså har de något sånt här speciellt som typ en stor vit lykta eller typ olika ögon, då drar jag mig kanske lite mer till det. Mm. Så kan jag väl säga. Jo. Mm. Klubb eller klubblös? Svara rätt nu ifall någon i klubben tittar. Skulle vi säga att jag vill hellre vara med i en klubb än klubblös. Vi har ju faktiskt varit med i båda. Vi har ju ägt en klubb också. Och det är ju roligare att vara med i en klubb, för det finns ju mer saker att göra. Alltså jag tror att vi hade ju säkert haft trevligt klubben vi ägde ifall vi hade fått den i en bra rullning. Den var ju väldigt segstartad. Men ja, vi har ju varit med, vi har varit ägare och vi har varit klubblösa tillsammans. Ja, det har gått i alla spår. Och sen... Ja. Va? Ja, vad tänkte du säga? Jag tänkte att visst att vi liksom alltid har spelat med varandra även när vi varit klubblösa och sånt. Och liksom det har vi gjort så skitkul med. Men det är en liten annan känsla när det finns en klubb, när det finns event att gå till och liksom... Ja. Mm. Vad skulle du säga när jag avbröt dig? Jag har bort. Men jag tror vi har lite samma den att liksom, vi har ju kul tillsammans. Det är det ju ingen tvekan om, annars hade vi inte gjort alltså sånt här. Nej. Men det är ju lite speciellt att oh, men idag har vi detta eventet, kommer att vara lite social. Alltså det ger spelet en helt annan mening. Ja, annars hade vi bara sprungit runt och levlat. Ja. Och kanske inte ens spelat så mycket SSO längre, för att ska vi lägga handen på hjärtat, vi är ju mest inne när det är klubbevent, ett event i SSO eller när vi spelar in. Mm. Det blir ju tyvärr så när man är i slutet, eller vi är, eller det är inget slut än, men vi är ju så långt man kan komma. Ja, precis. Snap. Ja. Ska vi se. Va? Jag missade det. Jag hoppade över den, men pilen blev inte tagen. Jul eller Halloween i SSO då? Halloween. Allt är Halloween. Det kanske ni hörde när det var Halloween-event. Jag tjatar ju om dig så länge som helst. Ja, du var ett stöllig. Och jag skulle säga att det du är för Halloween, det är jag för jul. Jag tycker jul är mysigt. Både på riktigt och i spelet. Jag önskar typ vi kunde slå ihop Halloween och jul. Då hade vi ju haft våra ultimata... Jag gick ju bananas typ 25 veckor innan Halloween och 30 veckor efter Halloween. Mm. Sen kan jag tycka att visst att julen och så är mysigt, men julbockarna var förjävliga, måste jag säga. Nej, fy fan alltså. Förlåt för att jag svär, men... Ja, nej, men jag tycker om julbyn, alltså jag tycker om alltså, julkänslan liksom. Mm. Men alltså jag gillar Thomsons fest. Ja. Då är vi splittade på den. Vi har faktiskt, nej, hästarna hade varit så olika annars, så vi har hållit med varandra, hörde. Nu blev jag helt vilse vad jag skulle få sitta och läsa. Cirkusen eller klubbhuset? Den är rätt svår. Alltså grejen är, vi är ju inte i, i alla fall inte jag, inte är, jag är inte i någon utav dem så mycket. Klubbhuset har vi ju varit när det har varit event ibland. Man ska göra något speciellt. Men det är ju väldigt sällan det också. Cirkusen är vi bara i tävlingen. I alla fall. Menar du att du inte springer runt där på natten och leker med Idris? Nej, faktiskt inte.
Så jag måste säga klubbhuset faktiskt. Ja, alltså jag skulle också säga klubbhuset, dels för att det fyller ut fler funktioner än cirkusen. Alltså cirkusen är ju i princip tävlingarna, sen är det inte mer. Nej, precis. Jag tänkte säga klubbhuset är inte så jäkla mycket heller, men det finns lite mer, alltså man kan ha event där, visst det kan vara i cirkusen också, men you get my point. Ja, nej, jag känner cirkusen har fyller ingen funktion förutom tävlingarna liksom, och visst att det var väl ett uppdrag där inne också med huvudstoryn där, men det har inte varit något annars där. Men så tycker jag att, alltså de uppdaterar cirkusen utseendemässigt, men den är fortfarande skittradig på insidan. Den är inte jätterolig. Nej, jag tycker den är tråkig. Och det är en från klubbhuset i alla fall. Vad var det sen då? Då var det Tinker eller Nordsvensk. Vilka är Nordsvenskarna, de vi gräver med, va? Tinker är väl den senaste uppdaterade hästrasen. Ja, och då måste jag nu nästan säga att Tinkern, nu har jag inte köpt någon så att jag har ju inte kollat hur de rör sig eller någonting. Men bara så här rent utseendemässigt så hade jag nu hellre, alltså sagt Tinker. Jag har ju en förkärlek till nordsvenskar och jag tycker den är superduper söt i spelet, så att jag skulle säga nordsvensk. Ja. Det är den, men, ja. En mysig ras på riktigt också tycker jag. Så Nordsjön ska bli. Jag har ju som sagt heller inte köpt Tinker, så jag vet ju inte. Alltså jag har ju sett utseendemässigt hur den ser ut, men inte hur den rör sig så i spelet, för jag har inte köpt någon heller. Nej. Men Nordsjön. Jag tycker den känns mycket så pampigare, större och bara här är jag. Så bara, den gillar jag. Ja. Du har, aj, jag sitter fast. Pony eller häst? Jag tycker ju om konemarerna väldigt mycket. Jag förlorade. De klassas ju som pony. Numera, ja. Men måste nog säga häst. Alltså, det är mer hästar i den klassen som jag tycker om. Alltså, de har ju inte så mycket ponysar i SSO än. Vad jag vet om. Vad blev det? Det blev jovikiska ponyn. Kinnarna, konemarorna. Räknas fjordingen till ponny nu? Jag tror inte det. Är något ens om de klassas som ponny på riktigt, eller? Jag vet faktiskt inte. Jag har fått fram det, men jag vet inte. Anyway. Sen sonnyn. Ja, såklart. Några urhästar. Ja, så det är inte jättemånga. Nej, men, det är det. Nej, jag skulle nog säga häst. Ja. Alltså, jag skulle säga häst också. Alltså, jag och Linda älskar konemarorna, det vet ni ju att vi har sagt många gånger. Och jag älskar ju araberna också, vilket är hästar. Men faktiskt, så just SSO-mässigt så har jag gillat konarna bättre faktiskt. Alltså, innan var det ju också för att ponnyerna var långsammare än vanliga hästar. Men de har ju tagit bort det nu, så ponnyerna är ju lika snabba som vanliga hästar. Men liksom konnen har ju vi bägge en förkärlek till, men ser man bara rent, alltså i mitt stall, så är det ju mer hästar än ponnistar. Och jag föredrar nu hästar för att man kommer liksom längre upp på dem. Ja. Man liksom inte ner i marken, och sen tycker jag ju att, visst att konemaren räknas som en, jag ska börja sista, jag fick göra om första. Visst att konemaran liksom räknas som en ponny nu, men den är ju ändå rätt stor. Alltså så, det är ju inte den här lilla jovikiska köttbullen. Nej. Är det jag på nästa igen? Ja. Spela tidigt på morgonen eller sent på kvällen? Det beror lite på dagen, men vi brukar spela in på morgonen, så att jag tänker väl morgonen, alltså man ser lite mer i spelet och sen på kvällen blir det så mörkt. Ja, så det är många tydligen som föredrar att spela sent på kvällen. Men jag skulle nog säga tidigt på morgonen också. Jag har gjort båda två. Men alltså jag är mer så här, alltså det är inte alls mycket folk på tidigt på morgonen. Det beror på vilken dag. Det är ju skola och jobb. Sen fast tidigt på helgerna ligger alla bakfulla och sover. Ja, men typ lite så. Och tidigt på morgonen då tänker jag typ 7.
För jag har ju ändå rutinen att Rocky, min hund, åker iväg vid 7. Då kanske jag sätter mig vid datorn ifall inte jag ska göra något annat. Och då blir det kanske SSO eller något annat. Nej, jag tycker det är mysigt på att spela på möran. Ja, liksom jag och Linda hade ju den här lilla... Nu har vi ju börjat plugga igen, skolan är igång igen. Men vi hade ju den här att vi liksom... Ja, men träffades vid 7 eller 8. Alltså lite beroende på hur. Sen vissa dagar behöver man sova ut. Det behöver alla människor göra. Men vi kunde ju liksom såhär... Ja, men vi ses vid 7, 8 imorgon. Jag pallar inte göra om den också. Vänta lite så ska jag snart förklara vidare. Kom igen! Ja, men nej! Precis i slutet. Vi hade i alla fall den här traditionen att vi sågs vid 7 eller 8 och så käkade vi lite frukost och så pratade vi och sen så satt vi oss och spelade in lite och sen eller så bara levlade vi och grävde och ja, men det är ändå rätt trevligt att komma upp liksom och sen har man liksom, är man uppe och är pigg och har resten av dagen framför sig. Ja, men precis. Jag tyckte det var jättemysigt om man satt alltså, och dricka kaffe eller te och bara sitta och sitta i pyjamas och spela liksom. Och köta. Mm. Så till på morgon. Det skulle jag säga faktiskt. Köpa starcoins eller spara veckopengar, då är det ju liksom de här 100 man får varje lördag. Jag skulle nog säga spara. Det ger en liten sån här känsla att som nu liksom att nu har de här 1000 jag har nu. 1300 då är det. De har ju jag sparat helt själv. Det blir ju en annan känsla tycker jag när man köper en häst liksom, att man inte har fuskat. Nu säger jag inte att man fuskar bara för att man köper starcoins, men att man fuskar till sig starcoins lätt och köpt en häst eller vad det nu är. Plus det kostar inga pengar. Eller det gör ju väl när man köper perma, vad heter det, lifetime. Men men det är ju som jag tänker också, som nu jag och Linda har faktiskt en video planerad som jag inte tänker berätta vad det är för det får ni se. Ja, men sluta. Alltså, denna barnen hatar ju mig och mitt liv. För det får ni se när den videon kommer. Men liksom, då är det ju så här att ja, men vi behöver en viss summa starcoins. Men vi väntar och spela in den videon tills vi har sparat ihop till det. Och då när vi har liksom tillräckligt mycket så bara, yes, nu kan vi göra den här videon. Alltså, det känns lite mer roligt än bara, men nu lägger vi 500 spänn här för att få starcoins och för att göra videon. Ja, precis. Så, nu säger jag inte att det är 500 spänn vi hade behövt lägga, men till exempel. Nej, och vi säger inte att det är fel att köpa starcoins heller om ni föredrar det. Men att vi är fattiga studenter, vi har inte riktigt råd att göra det. Vi har ju också köpt starcoins. Jag köpte starcoins till vad det fanns innan eller Halloween-hästen. Halloween-hästen tror jag att du köpte typ 100 starcoins eller någonting, för det fattas bara typ 50 eller någonting. Ja, precis. Så jag behövde den typ innan den försvann. Så liksom, vi har ju också köpt starcoins. Vi är inte oskyldiga, men som Linda sa, som Linda sa, den andra känslan av att spara ihop till dem. Jag fast det tar lite längre tid, men det är värt. Jo. Men sen känner jag lite som nu, har jag ändå haft rätt många hästar att levla. Och av att inte köpa starcoins så har jag ändå fått undanlevlat. Alltså, nu har jag ju bara typ 2 gamla hästar kvar och sen någon som bara, vadå bara, det är rätt mycket. Nej, för att såg ni mitt stall när jag och Linda lärde känna varandra så var det kaos. För att man liksom sparar och inte bara, nej men köp, köp, köp. Ja, precis. Då ska vi se, nästa ödesryttare eller mörkerryttare? Jag måste ju säga ödesryttare. Jag känner att vi har ju inte vi har ju inte beblandat oss så mycket med mörkerryttarna. Alltså vi vet vem de är och så. Men det är ju inte så att jag bara, yes, mörkerryttare, go! Mörkerryttare är väl de här 3 tjejerna? Ja, Sabina, eller vad hon heter, hon som... Ja, hon med röd kavaj och så, hon som är vitklädd. Hon som de hintar med i julkalendern om att hon ska göra om henne. Precis. Och så är det en till. Som jag glömt bort. Katja är det du menar, ja, det är hon i julkalendern. Ja, det är Katja det. Men så ska det vara en till, tror jag. Ja, jag vet inte vem det är. Alltså, jag känner att... Visst, vi har sett dem och lite så... Katja vet jag inte ens om vi har sett i SSO eller om det jo, bara... Jo, det var en liten pratbubbla typ. Det har vi, med James, att han fick drömma om henne. Men jag tror inte att vi har sett henne i person. Nej, vi har ju inte... Kanske. Ja. Men alltså, jag känner att vi har inte beblandat oss så mycket med ödesryttarna att jag känner att... Yes, er rutar jag för.
Nej, jag har ju känt önsryttarna sedan jag körde Starshine Legacy. Där är de ju oftare. Ska vi ta transport eller rider vi? Nej, vi kan ju rida detta hållet. Jag glömmer alltid bort att detta hållet existerar. Nej, men jag har ju beblandats lite mer, inte i SSO då, men utanför SSO. Men jag skulle nog också säga ödesryttarna. Man har lite mer background story på dem och man vet mer om dem. Ja, och sen vill man väl göra vid kväll, tänker jag. Ja. Man vill inte att skugga ut pipsvängen här. Men helvete. Ja, men den, ja, denna svängen är jättekonstig. Ja, men... Är ni seriösa? Ni gör en backe som jag inte ska komma upp på. Så, tack. Ja, men denna är jättekonstig. Jag vet att jag har bråkat med den flera gånger alltså. Ja. Så det var det i alla fall. Vi sa ödesryttar bägge två. Korta tävlingar eller långa tävlingar? Nu sa jag att jag gillade levla framför dagliga, men jag skulle säga korta tävlingar. Ja. Jo, för att sen beror det på vad vi ser som korta. Lilla hoppbanan är ju inte jätte... Jag tänker ridhusets tävlingar. Lilla hoppbanan. Vad finns det mer? Den hoppbanan vid Malis bongård. Okej, då tänker jag så. Målandstävlingarna, så att de går ändå ganska fort att göra. Kortare än Jaspers, liksom. Ja. Ja, men då skulle jag så säga kortare tävlingar. För att visst, vi föredrar ju levla, men man vill gärna att det går snabbt. Gårdkämpet eller fegerkämpet, och de klassas väl som de två jobbigaste kämpen här i... Alltså fortpintarkämpet hade ju nästan velat trycka in där också, men... Ja. Jag har tagit fegerkämpet för gårdkämpet, för jag tror att jag har finishat typ gårdkämpet en, två gånger. Jag får inte kläm på det där jäkla kämpet. Nej, irriterande. Och fegerkämpet har jag ändå finishat ett par gånger fler. Jag skulle också säga fege, den har jag bättre koll på. Jag har koll på banan och vad man ska göra, det är bara att den är typ jobbig och irriterande när det regnar och skit. Ja, den är krånglig. Och så ramlar det jäkla stockar mitt i allting. Ja, nej, god är förjävlig. Ja, där ska man liksom mellan folk och över grejer och... Nej, usch. Och sen här jäkla svängen som är i början där du ska typ göra en 190 grader sväng runt ett träd eller vad. Nej. Ja, för ifall man tar, men det finns ju genvägar än, ifall man tar den fel så missar man flaggan typ eller fan. Ja, men precis. Så nej, fegerkämpet helt klart. En fin eller en snabb outfit? Fin outfit. Jag klagar ju mycket på folk som har omatchade grejer och sånt där. Sen klagar jag också när jag rider på, till exempel nu. Den här outfiten är fin, men den har inga stats whatsoever. På varken häst eller människa. Och, Nej, vad är det vi har? Rida 20, snabbhet 15. Ja. Så det är ju lite irriterat att det inte går fort. Men vi har ju som sagt en egen outfit för championat och sånt. Och den är ju både fin och snabb. Men ifall man ska välja om man till exempel bara rider runt eller levlar, så är det ju fint då. Ja. Alltså jag skulle vilja säga fin och snabb, men val av det en fin. Men alltså jag hade nog försökt få ihop en fin och snabb, men som till exempel denna outfiten fick man ju av bockarna. Och den var bara så on point passande till fansin. Jag vet inte varför, men den passar så jäkla bra med fansin. Nej, men så när, ja, nej, men när jag har köpt en ny häst och ska göra en outfit till den hästen, då kollar inte jag på, alltså jag kollar ju på färger och vad som matchar. Och det kan ju sluta med att visst att ett par byxor inte ger så mycket stats, men att det får bli dem ändå. Ja, men precis. Så att fin är väl liksom prioriteringen, sen om det går att få den snabb. Klänning eller tröja? Tröja. Ja, jag säger tröja där också. No protest, tröja. Vi är inte så mycket för klänningar. Nej, jag tänkte säga, jag tror aldrig ni har sett mig och Linda i klänning på spelet förutom typ under event där vi har visat eventkläderna eller ridit runt i typ förra årets eventkläder. Alltså så här, jag tänker påsken och alla hjärtans dag och sånt. Ja, nyår var det väl, vi hade en lämning så hade vi en nyår också. Klänning. Annars tror jag liksom inte ni har sett mig och Linda i någon klänning direkt. Det är ingenting vi väljer självmant, liksom att man vill vara fin, då tar vi en klänning. Utan
Det är bara när det är SSO som har eventkläder typ, som man får gratis. Ja men precis, så att vi, alltså innan var ju i alla fall Linda väldigt petig på att man skulle ha rätt outfit fit till rätt event. Hon har väl släppt lite på det nu tycker jag. Men ja, lite, inte så mycket. Vi julen var vi ändå rätt juliga hela julen igenom. Ja, fast jag tror inte vi använde, i och för sig det tog ganska lång tid att få hela outfits från event. Så att jag tror inte man hade så mycket val att inte ha. Nej, men vi har ju ändå försökt så här på Halloween att vi har haft skelettkläder och lite sånt här. Men vi vill jag väl påpeka, eller på oss. Nu försvann du där så... Jaha, jag sa att vi har ju varit väldigt mycket mer noggranna med det för att ha liksom rätt outfit och så här. Men klänningar är ju inget vi tar på oss på skojs skull. Oj! Oj! Och det leder oss till nästa som är kjol eller byxor. Där är det byxor. Ja, där är det byxor. Yeah. Jag tror ni har fattat lite min och Lindas stil på de här outfitsen om man tittar på oss liksom. Ja, sen tycker jag kjolarna i det här spelet är inte så jättefina och de är inte uppdaterade. Det finns inte så mycket valmöjligheter. Nej, och något jag kan säga mig på att när man sitter på hästen så är de jättekonstiga ut. Ja, så nej, byxor och tröja. Punkt. Ja. Byxor, tröja, byxor, hoodie, byxor, jacka. Ingen klänning, ingen kjol. Då går vi till nästa då, mössa eller hjälm? Jäklar. Alltså den är jättesvår ju. Jag får väl säga hjälm, men... Jag tror det är för att nu när jag har alvöronen så ser inte mössorna bra ut för att öronen sticker igenom mössan. För att jag red ju alltid, det vet, jag tänkte säga det vet ni, men det vet ni inte för att jag och Linda spelar inte YouTube då. Men när jag och Linda lärde känna varandra hade jag alltid den här svarta beanie-mössan typ med en smiley uppe på. Det var min to-go-grej på huvudet, men nu får det bli hjälm eftersom jag vill ha alvöron. Ja, jag säger också hjälm. Jag tycker ju visst att de här mössorna som du snackar på, de lite mer uppdaterade, är helt okej, okay, men inget jag sätter på mig. Nej, så. Problemet är att det är så många, alltså, det var nu lite där jag släppte då, så när jag köpte det här blåa håret i dandel med hästsvans, för att hästsvansen gick igenom mössan. Ja, den Linda har, det är håret, gick liksom rakt igenom. Mössan, så att det är, ja, Big Elm Girls. Yes. Hemstall i God eller i Fege? Länet, man tycker väl att God är finare nu som de uppdaterar och så, men jag skulle fortfarande säga Fege. Mm. Jag gillar ju det här som Dandul och Veiler och Fege, den här mysiga skogskänslan. Ja, alltså, visst att God har en mysig skogskänsla också, men det är inte ens samma skogskänsla. Nej, jag vill ha grönt. Ja, så att jag hade också sagt Firegrove. Och just för att Firegrove är en sån här, liksom en fet mur runt om den, och det känns så instängt och hemligt. Jo, FG hade jag sagt också. Och då kom vi till med eller utan benlindor. Alltså grejen är att som nu har jag benlinde, men det kommer ju med outfiten. Så det matchar ju. Men när jag väljer outfit själv till en häst, då är det väldigt ofta jag inte ens tänker på benlinder. Det är typ kanske när jag hade min jurvikiska urhäst under julen, han, den som är svart och som blir en röd när den förvandlas. Då tyckte jag att när han var i sin vanliga form så var det, fattades någon nere vid benen, då tog jag ju röda renbyter. Men jag skulle nog säga utan faktiskt, jag använder utan benlinder mer. Jag tänker din lipp eller vad det var också, hade du benlinder på hela tiden typ. Men det var väl när de var lite när de nyuppdaterade, så alltså inte de vi har på oss nu utan de innan hade typ precis kommit. Då vet jag att jag och Linda var rätt kära i ett par mörkare benlindor som vi hade med oss lite överallt och ingenstans. Ja, alltså de här senaste uppdaterade benlindorna, de tycker jag faktiskt är skitsnygga. Det är ju bara att de
finns inte så många färger. Nej. Och utfall det är benlider som ser ut som bara ett rest. Strumpor, då blir det så här, nej men då skippar jag hellre, för de är faktiskt skitfula. Ja. Så att jag skulle ju nog också säga, utan just för att, som Linda sa, när jag sätter ihop en outfit så är det sällan jag tänker på benlindor. Mm. Om jag inte plötsligt kommer till den fliken och ser bara, men gud, den här matchen är skitbra. Mm, ja, ja. Eller att man kanske tar på en svartvit utrustning och vet att man har svartvita benlindor. Men sen så är det ju många hästar som har, alltså, märken på benen också. Och då vill man inte smacka på benlindor, för att man vill ju se de märkena. Mm. Om det inte bara är så att de typ har helvita ben, men alltså... Det är något speciellt. Man vill gärna se det på hästarna. För jag tror det kan ta bort så mycket av hästarna också. Mm, det gör det. Mm. Stökig eller städad garderob? Alltså, städad är väl drömmen. Att ta sig dit är ett problem. Jag fattar inte folk som har bara hullrumbuller och bara kastar in saker. Alltså, jag försöker väl hålla det någorlunda, alltså, clean. Men... sen de uppdaterade garderoben, jag är jättetacksam att de gjorde det, för att jag kan se färgerna lite lättare. Men det har blivit så svårt att sortera, tycker jag. För att nu har man liksom ingen ikon längre, utan nu är det bara... och detta är en jacka. Nej, men vänta, den jackan är inte som den jackan. Ska lägga denna jackan i en egen ruta då, eller ska den jackan få lov att ligga under de andra jackorna, eller? Alltså så här. Ja, för förr så sorterade vi via ikon. Då hade ju alla en varsin ikon och... när de var likadana så sorterar man dem likadant. Men som du säger, nu när de har fått sin bild så ser de ju helt olika ut. Och borde få egentligen en ny plats. Mm. Så det är lite det, man får tänka lite hur man vill göra det. Ja, du har väl börjat sortera efter färg, eller har du tanken? Tanken lade, men jag gav ju upp efter typ halva tröjfliken. Jag pallade inte. Det borde de också uppdatera. Lättare att typ hålla in skift, att den bara skiftar till väska och garderob, typ om man är öppet eller någonting. Det är jobb. Alltså, man måste ju dra grejer hela tiden. Mm, något jag hade önskat, alltså... jag hade nästan önskat att de hade kvar... nu kommer ju någon halshugga mig för att jag säger detta, men... jag hade ju nästan önskat att de hade kvar de gamla ikonerna. Men att de satt färg på den. Så om det var en dominerande blå tröja, att ikonen var blå. Och var den dominerande röd, så var ikonen röd. Förstår du mig? Mm. Så att istället för att man ser en preview av kläderna, så den dominerande färgen hade ikonen. För då hade man fortfarande kunnat sortera efter ikon och lätt efter färg. För nu blir det så bökigt, för har du en tröja som är halvgul och halvvit, ja, men lägger den bland vita eller gula tröjor. Mm. Mm. Jag förstår din tanke. Hire me, SSU. I will help. Men vad säger vi? Städad är det väl? Ja, mest. Gud, ja, herregud. Det är ju lite Linda som fick mig att börja städa upp min garderob. Linda gör mycket här i livet. Oha. Morland eller Fort Pinta? Morland. Har aldrig gillat Fepi riktigt. Jag tycker inte det är så fint där. Nej. Plus att James bor då. Ja, det, du har ju James, jag förstår inte varför, men han är en snåljåp, men... snoring? Nej, men jag har aldrig riktigt gillat FP, för mycket gult. Ja, alltså den ser väldigt tråkig ut. Ja, det här, ja. Nej, Måland. Ja, ja, men som sagt, jag har ju mer för natur och skog och sånt där. Måland ligger ju nära naturen och sånt. Mm. Ja, när... åh, gud, ursäkta. Jag skulle också säga Måland. Fort Pinta tilltalar mig inte alls. Jag vet att jag bodde i Fort Pinta ett tag. När båtar fortfarande var en grej. För att då hade jag rätt mycket uppdrag i Sydhyven. Det var när man höll på med Madison och grejer. Och då bodde jag i Fort Pinta just för att jag lätt skulle kunna åka transport överallt. Men ändå ha nära till båtarna. Så då bodde jag faktiskt där ett litet tag, men nej, det var ju inte min högsta dröm i livet. Nej. Gårdskogen eller Gröndal? Gröndal är ju skogen i Skördbygden som vi snackade om förut. Alltså, jag hade faktiskt sagt Gröndal. För att
som sagt, den är grön. Den är... Alltså... Den är... Vad ska man säga? Går det också jättefint, men liksom Gröndal... Jag vet inte, Gröndal är behagligare för ögat. Inte för att går det jobbigt för ögat på samma sätt längre. Men Gröndal är lite trevligare mot ögat, om man säger så. Mm. Men jag ska också säga Gröndal. Det blev skitsnyggt där sen uppdateringen. Och det har ju Gårdskogen också blivit. Men jag är inte så mycket där gul, mycket gult och orange. Nej, det känns liksom väldigt... Det redan. Väldigt höstigt det där. Och liksom, visst, det är ju tanken att det ska vara höstigt, men... Nej, jag gillar det här gröna. Ja, nej, samma. Jag tycker inte så mycket om det här gula och orangea. Då har vi trav eller tölt. Jag har inte töltat så mycket. Jag har en islandshäst, men jag gjorde bara tölt när jag tävlade med den i den här tävlingen i Skördebygden. Man lävlar den. Vem orkar en sån tävling? Jag tycker att tölten är... De borde göra lättare för att kunna göra tölt, för man måste typ skritta och sen hålla in skift och sen öka hastigheten för att de ska tölta. Mm. Och den ser ju inte ful ut, så det ser ju ut som tölt, men nej, trav. Jag typ önskar att man bara behöver trycka skift och den bara plopp. Ja, något sånt där liksom, att ah, men visst, nu är vi full galopp med skift liksom, ja, men då töltar vi. Mm. Nej, jag skulle säga trav också, alltså inte för att jag har nött med tölten, men för det första hatar jag den jäkla islandstävlingen. Den är hur jävla komplicerad som helst. Och nej, jag diggar den inte alls. En tölt är ju jättekult. Det är ju coolt att islänningarna kan en extra grej. Och det är ju verkligen bra att SSO faktiskt har tagit med det här till spelet. Men jag föredrar traven för att den är lätt att komma åt. Welsh pony, eller jorvikisk pony. Welsh pony är ju den som är hos ermiten. Mm. Jorvikisk pony är den som uppdaterades. Ja. Jag skulle säga jorvikisk pony. Jag har ju en av varje i nytt format. Och jorvikiska är lite mer så här kompakta, köttbullaktiga. Men alltså det är något med Welsh pony som får den att påminna mig om en lång korv, typ. Nej, men de är så avlånga. Ja, men det konstaterade vi väl när vi körde typ sån här randomizer på våra hästar, så fick jag Welsh ponyn eller vad det var. Ja. Och så konstaterade du himla vad lång den är. Ja. Den är liksom... Den är jättelång i kroppen och huvudet känns jättekonstigt. Så när den jorvikiska ponyn, den ser så busig och glad ut. Ja, alltså sen de uppdaterade den har ju blivit jättesött. Jag vet att Welsh ponyn när den kom, för jag tror inte det har funnits Welsh ponyn innan. Nej, jag har fan med dem hos jag kom hit när de ändå. Ja, och det var en hype när de kom och jag minns att jag också var hype och tyckte de var jättesöta då. Men sen de har börjat uppdatera fler raser och gjort dem så jävla snygga och detaljerade, så har Welsh ponyn bara... Ja, för att man, alltså, det är ju klart, alla gamla raserna faller ju när de nya kommer. Men man ser också att SSO kan så mycket bättre nu för tiden. Så att jag hoppas att Welsharna får en liten uppdatering i framtiden. Ja. Vart är vi då? Då är vi sadelväska eller inte sadelväska. Sadelväska! Då tänker vi... Ja, fortsätt. Fortsätt. Om ni inte har förstått det nu, så älskar jag min räv och mina djur överlag, så sadelväska. Ja, det är det jag säger. Alltså, när vi tänker sadelväska, då tänker vi med djur, liksom. Och visst att jag har djur och sadelväska nu, men jag är ju inte den som sätter sadelväska på varenda outfit jag hittar på. Visst att jag kollar om sadelväska matchar någonting, men nu väldigt sällan jag har djur faktiskt. Ska jag känna mig utpekad eller? Nej. Nej, skojar. Nej, men du går inte lika in för det som jag gör. Nej. Jag har ju sadelväska i 71 färger bara för det ska passa. Ja, sen vet jag ju som nu att jag visste att sadelväskan kom i madfitten, då har jag djur. Men som den här kan springa, men jag har ju sällan djuren ute alltså. Nej. Så där är vi lite olika. Och då har vi Goldspores, det är där tvillingarna bor.
eller Sunfield, och det är ju där tjejen med katterna bor, hon som säljer katterna. Jag skulle nog säga Goldspur. Du skulle säga Goldspur. För de har tävlingarna, visst att de här är tatobjekt ibland, men de har tävlingar och deras dagliga är inte lika förjävliga som Sunfields, tycker jag. Efter tvillingarna är ju ett jäkla helvete. Ja, men jaga hönor är mer förjävligare. Sant. Och sen har de ibland att man ska sticka till Bolfall in för att lämna någonting. Och... True. Nej, gillar Goldspur bättre. Ja, jag säger nu också Goldspur, så jag tror Linda lyckas övertala mig där på vägen när hon påminner mig om allting som existerade hos Sunfield. Ja, kan du köpa ekorrar också? Ja, de är sätta. Så nej, jag skulle säga Goldspurs. Jag undrar om inte jag har de flesta av dem. Jag vill bara spana pekorna lite så. Mitt i levlings. Jag ska bara spana. Här är två ekorrar. Åh, är det här då? Jag har fått en svart ifrån. Mm. Jag vill ha den. Inte nu dock. Jag spar mina Starcoons. Alltså Goldspurs. Ja. Kanintävling eller dinotävlingen utan köldhårig häst? Dinotävlingen faktiskt. Alltså jag hatar kanintävlingen. Det är fan värre än dinotävlingen. Ja, jag säger samma. Visst att man hatar att det går långsamt, och så är det här första hoppet i övervattnet i dinotävlingen utan köldhårig häst. Klarar man ju väldigt sällan. Men man kan ju ändå hoppa runt det. Men det är bara att det går långsamt, men annars så är det ju inga problem. Ja, så kan man ge in vägarna, blir det ju lättare. Precis. Alltså, det blir ju inte lättare. Jag missar en flagga. Oh no! Where though? Det blir ju inte lättare som att liksom, woohoo! Men den blir ju ändå lättare för att man kan ge in vägarna. Ja, precis. Så. Hittar du din flagga? Nej, alltså Dino. För oss bägge då, eller? Ja. Ekorre eller missträv? Jag ska nog säga ekorre. Du säger ekorre? Jag tycker inte missträvarna är så jättefina. Jag skulle säga missträv. Jag har ju typ, den här räven har ju bott med mig nästan sedan jag fick den. Vilken räv? Min missträv. Du har ingen sadelväska? Jo. Nej, hej. Han är ute och springer. Nej, inte det heller. Nu då? Ja, jag kan tyvärr inte kolla bakåt just nu. Du är ju bakom mig på min skärm. Ja, visst. Inte jag. Nej, men missträv i alla fall. För att den här lilla missträven som Linda och... Jag kan säga, jag har lärt mig att det inte går att hoppa över här längre så jäkla bra. Jo, det gör det, fast med inte med kanske våra hästar just nu. Nej, för att det är där jag har failat de senaste 7-11 gångerna. I alla fall, missträven Linda inte kan säga av någon märklig anledning, den är väl rätt för henne. Har jag typ haft sen jag köpte den. Ja, det är ju din to-go-djur. Alltså visst att jag har bytat lite såhär, som under julen så hade jag hunden ett tag, och Halloween hade jag räven då, så det kanske jag hade. Nej, pumpan hade jag då. Men jag kommer ju alltid tillbaka till min räv igen. Och liksom så i hennes räd. Katt eller hund då? Kan vi fortsätta på samma spår där? Där skulle jag säga hund, för att katterna låter förjävligt. Och de springer lite roligt, har vi konstaterat. Ja, nej, jag skulle nog säga hund där också. Det är väl terriern som är den finaste hunden just nu. Och som sagt, vissa katten är jättefin och så, men var ska du ta transporten? Transport eller? Ja. Nej, men katten är jättefin när den sitter. Och när man går. Nej, när man springer blir det väl. Men när man den låter väldigt mycket, som du säger. Plus att när man, alltså jag tänker animationen när den rör sig är väldigt off. Alltså, den ser nästan ut lite som ett dragspel, vill jag säga. Ja, så grejen är att den ser ut alltså som när man kutar sig snabbt, då springer den ju hyfsat normalt, alltså liksom, vart är vi ska ha målkänselbyt? Att det ser ut som att den springer jättesnabbt. Men den springer exakt likadant när vi skrittar eller någonting, fast på stället, så det ser jättemärkligt ut. Då skulle den ha gjort animation så att den går. Eller typ travar. Och visst att hundarna också springer, alltså när man går, men det är ju inte alls på samma sätt, för det är
själva animationen i katten som gör att det ser jättekonstigt ut. Nej, men åh gud. Herregud. Och då fortsätter vi med gris eller säl. Så vi tar grisen. Grisen. Jag har ingen egen gris, men jag vill ha en gris. Jag har en gris. Det är min gris. Ja, nej, jag köpte ingen gris när hon var i FG. Nej, väl det var det. Jag hoppas hon kommer snart igen så kan få en gris. Jag har en uppdaterad gris. Och du tänker springande gris. Då kommer Linda att hoppa loss på grisen. Jo, så låter det. Men jag skulle faktiskt också säga grisen. Jag tycker de är gulliga bland sälarna. Jaha, du som hypar säl hela tiden. Har jag hypat säl? Ja, du gillar ju din säl. Gör jag. Och så säger man, varför har inte de kommit i slaket än? Ja, men jag har ju köpt alla jäkla sälar så kan jag inte köpa någonting. Jag stör mig nu mest bara på att isflaket alltid har varit där men inte är där längre. Men nej, alltså rent så tycker jag grisarna är lite sötare än sälarna, så jag sitter upp ut när de sitter där. Ja, så alltså, de är ju inte uppdaterade för 5 öre, men de är ju sköta! Ja, lilla grisar. Då kör vi på renpulver eller halloweenpulver. Och det är väl det som förvandlar hästarna. Ja, halloweenpulver. Renarna är för jäkla fula. Ja. Plus att med halloweenen så får man mer variationer. Visst att det finns olika färger av ren på djur, men det är ändå samma grej. Ja. Och plus att de inte alls med i uppdateringen. Nej, de ser för jäkla ut. Jo. Så att Halloween kan vi väl vara rätt så överens om där? Ja. Och då har vi Governor's Fall eller Aidin's Plaza. Governor's Fall är där glassbaren är, va? Ja. Och Aidin's eller fontänen, för jag blandar lite ut de två. Ja, precis. Men jag skulle faktiskt säga Aidin's Plaza. Mm-hmm. Det finns ju ingen shop i mössorna kan man väl köpa där och sånt där. Men ja. Jag tycker det är mysigare där. Alltså jag skulle också säga Aidin's, för Governor's Fall är återigen det här jäkla citylivet typ. Och så springa runt till allting och det är långt och jobbigt. Ja, och akta sig för bilar och... Ja. Nej. Vi gillar lantlivet i. Aidin's skulle jag säga. Hoppbanor eller terrängbanor? Hoppbanor. Jag tror ni vet att jag älskar ridhusets banor. Så hoppbanor. Jag skulle nog säga terrängbanor faktiskt. Det händer så lite mer. Tycker hoppbanor är tråkiga. Fast de går snabbt och är enkla liksom. Men... Nej, terrängbanor. Ja. Så då har vi uppdaterade uppdaterade hästar eller uppdaterad miljö. Den är svår. Transport eller? Ja. Den är ju rätt svår för att man vill gärna ha en balans mellan det. Ja, alltså som de här hästarna de uppdaterade senast, de är ju skitsnygga och man verkligen älskar dem. Men det är ju en grej att uppdatera miljön. Jo, men jag tänker det blir ju roligare att spela då. Det har ju inte varit så jävla snyggt när jag redit runt min frisiska sporthäst här i den nya miljön. Det har ju sett jättekonstigt ut. Ja. Ja, det var tuff. Men jag skulle nog faktiskt säga uppdatera miljö. Jag skulle faktiskt säga uppdatera hästar. För att jag tänker visst, miljön är man i. Men de uppdaterar våra karaktärer. Och det kanske är för att jag nyss ridit på en gammal häst. Jag inte pallar liksom. Men nej, jag hade kunnat ha en gammal tråkig miljö om jag fick nya fina hästar. Huvuduppdrag eller sidouppdrag? Huvuduppdrag. Helt klart. Hellre huvuduppdrag. Men jag vill inte som många andra som försöker stressa Star Stable. Så vill jag ju inte att de bara ska bajsa ut huvuduppdrag. Nej, precis. Men jag vill ju gärna ha huvuduppdrag hellre. Men jag vill att de ska ta sin tid med det och liksom verkligen göra dem bra för oss. Ja, men nej, men jag håller med det där huvuduppdraget som har sagt att de inte ska pusha för bajs ut. Dels för att ifall de tar längre tid på sig att göra dem, då blir de bättre och mer detaljerad. Och sen blir det ju alltså
det här alltså SSO-storyn handlar ju om det här huvudquestet egentligen. Mm. När det tar slut, när det väl gör det, så finns det ju inte egentligen mer att dra ut det på, tror jag. Nej. Den är sorglig. Ja, fast det är ju lång tid kvar, kan jag tänka mig. Nej, men nej, jag skulle säga huvudrollen. Det här, alltså det händer lite mer lite så här spännande saker. Siduppdrag är ju typ, ah, mina höns har rymt. Ja, men lite så. Ja. Och så har vi näst sista som är cool outfit eller en söt outfit. Vem är för cool, tror jag. Ja, det tror jag vi bägge. Vi är ju inte de som brukar rida runt i liksom massa söta kläder. Tycker inte jag i alla fall. Nej, så visst, ibland kanske det kommer någon rosa. Alltså på mig kan det hända ibland rosa. Inte skrikrosa så, men någon rosa touch eller något sånt där. Men det är ju inte så att vi sätter rosa. Alltså söt outfit tänker jag liksom rosett i mån och svans, rosa, ja, klänningskjol ish typ. Sånt där. Vi är ju lite mer för den coola outfiten. Sen sista är väl ödesryttare eller ödeshästar. Då är det ju Lisa, Linda, Alex och Ann och deras hästar då. Vem av dem liksom? Jäklar. Den är ju tuff om något. Men jag hade nog valt hästarna faktiskt. För att jag vet inte, jag bara tänker att de är djur. Visst, en människa som bebis har inte valt att komma till världen heller. Men det är ändå vi som har tagit alltså hästarna till den domesticerade perioden. Och vi behöver ta hand om dem och så de har det bra. Så att jag tänker hästarna faktiskt. Nej, jag tycker ödesryttarna faktiskt. Men då tar du ryttarna och jag hästarna, så har vi bägge. Ja, precis. Nej, men jag tycker ödesryttarna. Jag tycker liksom det är coolt med backstory man har fått och liksom. Och jag älskar ju Linda, hon är min favorit av alla fyra. Så visst att hästarna är fina och så, men jag tycker faktiskt ödesryttarna är bättre. Jag tror du är en liten sån mer person human. Jag är nu lite mer animal human. Alltså inte att du gillar djur mindre. Men jag kan ju klara mig rätt så ensamt. Ibland i livet. Ja, men det blev ganska perfekt. En, ungefär en timme. Jag vet inte hur länge vi har spelat in riktigt, men en timme ish nästan. Ja. Och alla frågor blev klara. Ja, eller alla this or that, eller vad man nu ska kalla dem. Ja. Så, glöm inte att tumma upp videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera på våra kanaler om ni inte redan gjort det. Och det ringer dinge klockan. Glöm inte att sätta på den. Så att ni får vad säger man, noteringar. Noteringar på när vi lägger upp videos. Vilket är typ 1-2 videos i veckan. Ja. Och jag tänkte bara lite så här inflik att är det en leveling ni vill se, lämna ett tips om den. För att vi lyssnar ju faktiskt på era tips. För det var en som, om ni minns Harry Potter Q&A vi gjorde, så var det en tittare som föreslog den. And we did it. Så vi lyssnar. Ja, vi är ganska idétorka på leveling. Vi vill ju gärna inte att det ska vara samma hela tiden. Så variation är nice. Så att lämna tips på någon levelingsvideo, så läser vi det och tar åt oss. Precis, och sen får det ju gärna vara rimliga grejer, inte typ sådana här man gör massa challenges med kanel och grejer medan ni levlar, utan gärna rimliga grejer. Precis. Ja. Så får ni väl som alltid ha en fantastiskt bra dag, och har skolan börjat igen så ha en bra termin. Så ses vi nästa video. Det vi. Bye bye. Bye bye.